Ett väldigt bra tips till turister i Bangkok faktiskt, som är billigt och kul och bra på alla sätt och vis, att gå på fotboll i Thai Premier League. Landet på låtsas, Thai Premier League. Det kostar bara 100 baht att få en bra plats på läktaren. Men du får inte ha med dig knivar, pistoler, inga handgranater, inga raketer, ingen sprit, ingen röka och inga stenar. Men det är jäkligt kul. Which team is the best in Thailand? Best in Thailand? Thai Port FC. Sure? Huh? Sure. Sure. Not Buriram? No, Buriram ahead.